Nästa bok vi ska prata om är ett nytt författarskap för Sequoia och Etta då. Claire Chambers. Claire har skrivit ganska många böcker, men nu tror jag faktiskt att det är 10 år sedan hon skrev en bok. Men nu så kom hon ut med den här boken som heter Small Pleasures i England och som ska heta Små glädjeämnen i Sverige. Den kom ut i våras, eller försommaren tror jag, i England och blev jätteomtalad. Otroligt speciell, fin bok som vi ska ge ut här nu strax. Det är en väldigt märklig bok. Det är om någonting så speciellt som en jungfrufödsel står i centrum. Och det här utspelar sig efter kriget, efter andra världskriget. Och handlar om en ung kvinna som bor hemma och får ta hand om sin mamma. Pappan har dött och hennes syster har flyttat utomlands och hennes bröder dog i kriget. Och så hon har liksom blivit kvar där och ska ta hand om den här ganska jobbiga och sura mamman. Men hon jobbar i alla fall och hon jobbar som journalist på en liten blaska där i London. Det här är i London, tidigt slutet på 40-talet och tidigt 50-tal. Det är fantastiska miljöer, man liksom verkligen sugs in i det här. Men en dag när hon är på jobbet, hon får ju skriva mest om katter i trän och kvinnokröniker och små hushållsspalter och sånt. Så kallar i alla fall hennes redaktör in henne och säger så här: vi har fått ett jättekonstigt brev. Ett brev från en kvinna som hävdar att hon har fått en dotter via jungfrufödsel. Och därifrån så börjar det liksom rullas upp en helt fantastisk historia. Och det här är ju inte bara en märklig historia, det är också väldigt spännande. Det finns ju någonting bakom det här som har hänt som inte är så... Alltså det blir som en spänningsroman mitt i den här fantastiska historien bara. Skulle du säga att det är en feelgood eller är det en roman? Nej, jag skulle nog vilja säga att det är en roman, men med såklart vissa feelgood tendenser eller vad man ska säga. Den har ju kärleken, den har ett lite halvt mysterium, men det är en väldigt speciell historia, och vad jag har förstått så grundar det här sig på en riktig historia, en artikel som Claire löste. Oj. Och fick den här idén till att skriva den här boken. Ja, jag älskar den här boken.